Välkomna, välkomna. Vi är på måndagen den 30 oktober och vi ska köra det ekonomiska läget. Och som ni snart kommer att få se så saknas ju Andreas. Är man tillräckligt gammal och har vuxna barn, då är man här som jag och Martin. Mm. Och är man tillräckligt ung och inte har några barn, då är man också här. Och idag har vi då fått sällskap av Glenn Nilsen som är ekonom på makrosidan här på Swedbank. Ett nytt ansikte. Och varför dröja? Vi kastar oss ut och Glenn, du får äran att börja idag. Ja. Varsågod. Tack så mycket för det, Olof. Och jag är här för att prata om vad som förmodligen kommer bli veckans makrohöjdpunkt. Och det är nämligen den amerikanska centralbanken Federal Reserve, alltså Fed förkortat, som har ett räntebesked som man lämnar på onsdag kväll svensk tid. Och här så har jag dragit ut en lite längre tidsserie på Feds styrränta. Och man kan ju konstatera att den här åtstramningscykeln som Fed inledde förra året har ju varit historiskt snabb, som ni ser här. Så Fed har ju alltså höjt sin styrränta från drygt 0% till drygt 5% just nu då, sen man började höja räntan förra året. Kanske inte så konstigt att man höjt räntan så snabbt som man gjort. Man får ju komma ihåg att inflationen steg ju till de högsta nivåerna på 40 år i USA. Därav den här snabba höjningscykeln som Fed har gjort. Nu verkar det som att Fed är nära slutet på den här höjningscykeln eller eventuellt redan är där då. Det var ju så att Fed lämnar räntan oförändrad vid sitt senaste möte som var i september. Och nu så är förväntningen att Fed återigen lämnar räntan oförändrad. Och skulle då Fed lämna räntan oförändrad igen så är det då som sagt det andra penningpolitiska mötet i rad som Fed gör det. Och det blir första gången sedan man började höja räntan i mars förra året som man då pausar två penningpolitiska möten i rad. Som sagt, man börjar närma sig slutet eller så är man eventuellt redan där. Eventuellt så har Fed redan höjt färdigt. Och hur kommer det sig då att man förväntar sig att Fed pausar denna gång? Huvudförklaringen är väl att det kommit en del mjuka uttalanden från Fed på senaste tiden. Man har bland annat sagt att man kan ta det försiktigt, gå försiktigt fram, vänta och se vad som händer med ekonomin för att sedan besluta om man behöver höja räntan en gång till. Sen är det till och med några som sagt att man tycker att styrräntan redan är på en tillräckligt hög nivå och kan hålla räntan där också. Och det har då bidragit till att förväntningarna på att Fed är klara har höjts så att säga. Man ska också komma ihåg att penningpolitiken verkar ju med en viss tidsfördröjning också. Och det faktum att styrräntan har höjts så här snabbt, det skulle ju också då kunna mana till försiktighet. För det finns ju då en hel del åtstramningar kvar i pipeline som kommer att komma in och påverka ekonomin. Så därför då kan man ta det lite försiktigt nu och se vad som blir av de här effekterna av de här penningpolitiska eller de här styrräntehöjningarna när de slår in och påverkar ekonomin så att säga. Med tanke på att det är så pass förväntat att Fed lämnar styrräntan oförändrat vid det här mötet så är det ju såklart lite viktigare att se vilka signaler man skickar framöver. Och då ska ni komma ihåg att Fed vid sitt septembermöte så räknar man då med att höja styrräntan en gång till innan det här året är slut. Det är det som ni kan se i den här orangea streckade linjen i grafen till vänster. Som då visar medianen i den så kallade dotplotten då. Och givet att Fed inte höjer nu på onsdag så har Fed ett till möte innan det här året är slut och det är december då. Jag tror väl att Fed nu på onsdag, man kommer väl ändå då fortsätta att lämna dörren öppen för framtida räntehöjningar om det skulle behövas. Jag tror man är ovillig här och nu att liksom inte att signalera att räntan redan har toppat. Det är man nog ovillig att göra i en situation där inflationen fortfarande är för hög då. Vår prognos, den ser ni den gula streckade linjen i grafen. Vi räknar med att Fed har höjt färdigt. Så vi tror att Fed gjorde sin sista räntehöjning i juli i år. Och att man kommer ligga kvar på den här nivån innan man så småningom börjar sänka räntan fram mot sommaren nästa år då. Men det finns ju en viss uppsidesrisk får man säga med tanke på att Fed själva räknar med en till höjning då. I grafen till höger ser ni vad marknaden diskonterar. Den visar marknadens prissättning på Fed. Och här kan man väl konstatera två saker. Den första är att just för det här mötet som är denna veckan så räknar marknaden med en oförändrad ränta med i princip 100% sannolikhet. Så det är i princip inte någonting prisat att Fed ska höja räntan den här gången. Det andra som man kan nämna är att
Marknaden ser en till räntehöjning med cirka 30% sannolikhet. Och det är ändå ganska lågt får man säga, givet att Fed faktiskt själva har signalerat att man troligen kommer att höja styrräntan en gång till. Så hur kommer det sig då att marknadsprissättningen är så pass lågt ställd som den faktiskt är i relation till vad Fed själva signalerar? Och jag skulle säga att en faktor till det är vad som vi har pratat om i det här ekonomiska läget tidigare. Och det är den här kraftiga uppgången i amerikanska långräntor som skett på sista tiden. Vi ser till exempel att den tioåriga statsobligationsräntan, amerikanska statsobligationsräntan, har stigit med drygt 60 punkter sedan Feds septembermöte och handlas till strax under 5%. Och den amerikanska tioårsräntan, den påverkar mycket andra räntor i ekonomin. Påverkar även lånekostnaderna för hushållen och för företagen. Och som ett exempel på det ser ni att den 30-åriga bolåneräntan har stigit till nästan 8% nu. Och det är klart att om man binder en ränta på 30 år binder ett bolån på en ränta till 8% på 30 år, så är det klart att det också har en åtstramande effekt för hushållen. Så den här uppgången i långräntor, den gör lite av Feds jobb åt dem. Och skulle då långräntan vara kvar på de här höga nivåerna, så minskar det behovet för Fed att fortsätta med sina styrräntehöjningar då, så att säga. Man ska komma ihåg att även om Fed inte höjer räntan denna gången, så fortsätter man att minska på sin balansräkning, så kallad kvantitativ åtstramning. Och det förväntas man fortsätta göra tills vidare, och det är någonting som trycker upp bland annat långräntor. Så även om man inte höjer styrräntan, så stramar man ändå åt penningpolitiken via den kanalen då, så att säga. Viktigt för Fed blir ju såklart vad som händer med inflationen, och här ser ni en bild på PCE-deflatorn. Och anledningen till varför jag visar kärn-PCE, det är för att det är Feds föredragna inflationsmått. Man kan ju också mäta inflationen med KPI, men det är just kärn-PCE som Fed framförallt kollar på. Och här fick vi senaste datan på detta i fredags förra veckan. Kärn-PCE kom in på en årstakt på 3,7%. Och det som jag tycker är intressant, som jag noterade, är att Fed, deras prognos är att kärn-PCE ska vara 3,7% i det fjärde kvartalet i år. Så det faktum att kärn-PCE redan är 3,7% och förmodligen fortsätter att falla nu kommande månaderna kan då innebära att inflationen blir lite lägre än vad Fed räknade med i september då. Och det om något kan också hålla tillbaka förväntningarna om fortsatta styrräntehöjningar framöver. Så den här inflationsnedgången kommer säkert välkomnas från Fed, även om man fortfarande då trycker på att den fortfarande är alldeles för hög, över 2% inflationsmålet. Och att det fortfarande finns en hel del risker för inflationen framöver. Men Feds avvägning är alltjämt ganska svår, för man måste också beakta annan data. Och något som man också kollar mycket på, det är just BNP. Och även där fick vi data förra veckan från USA. Och BNP kom återigen in väldigt starkt i USA. Och det är det som ni ser i den här grafen till vänster. BNP steg med en uppräknad årstakt till 5%. Och det är den högsta takten sedan 2021. Och som ni ser, USA sticker verkligen ut här jämfört med hur BNP-utvecklingen ser ut i till exempel euroområdet. Och en bidragande faktor till varför BNP har stigit så pass mycket, det är för att konsumtionen fortsätter att utvecklas väldigt starkt. Och det här är något förvånande får man ändå säga, givet att inflationen varit så hög, räntorna har stramats åt så pass mycket. Och skulle BNP fortsätta att utvecklas så här starkt, så är det någonting som kan göra att inflationsnedgången blir mer trögrörlig. Och kan vara någonting då som får Fed att höja styrräntan en gång till då. Så här vill man nog från Feds sida se att BNP utvecklas några kvartal under trendtillväxten då. Och precis som BNP så har även arbetsmarknaden varit väldigt stark i USA får man säga. Här ser ni amerikansk sysselsättning. Det är utanför jordbrukssektorn, det som man kallar i USA för non-farm payrolls, alltså NFP förkortat. Och förra månaden så steg NFP med 336 000. Och det var mycket högre än förväntan som var på 170 000. Och som om inte det vore nog så reviderades dessutom siffrorna de två månaderna innan upp med drygt 100 000. Och vi ser här faktiskt den gula linjen i grafen till höger att sysselsättningsökningen har faktiskt tagit fart på sistone. Och i grafen till höger ser vi även ett spridningsindex som visar att andelen branscher som rapporterar högre sysselsättning har också stigit på sistone. Så det betyder inte bara att det är en stor ökning av sysselsättningen, utan den är också bred och utspridd mellan olika branscher. Och det i sig är ju också ett styrketecken. Och ny data på detta kommer på fredag denna veckan. Det är förvisso efter Feds möte på onsdag,
Men det är såklart väldigt viktigt att följa framöver och det är viktigt för marknaden att kolla på. Och konsensusprognosen för NFP i oktober är att den ska stiga med 190 000. Lite nedgång jämfört med förra månaden, men såklart fortfarande ganska hög. En risk med arbetsmarknaden om det fortsätter vara stark är att det skulle kunna leda till att löneökningarna eller att lönerna ökar på ett okontrollerbart sätt, att de ökar väldigt snabbt. Och här ser vi ändå att löneökningstakten har dämpats på sistone, även om den fortfarande är väldigt hög då. Och här vill jag särskilt då säga att man ska hålla utkik efter det här Employment Cost Index. Och det är Feds föredragna mått på löner och det kommer att publiceras på tisdag denna veckan och blir egentligen den sista datapunkten som Fed har att förhålla sig till innan man lämnar sitt räntebesked på onsdag. Så det är någonting som Fed kommer följa väldigt noggrant. Tror väl kanske inte att det kommer påverka just mötet nu då. Man kommer förmodligen fortfarande då lämna räntan oförändrad. Men kan ju påverka signalerna framöver då och riskbilden när det kommer till räntehöjningarna framöver då så att säga. Det var det från mitt håll. Vidare till dig Martin. Det är bra, tack så hjärtligt. Har vi någon chatt idag eller? Vi har en chatt. Ni får gärna ställa frågor så plockar vi upp dem i slutet av dragningen och svarar. Ja, men det är bra. Tack ska du ha. Jag ska prata om en gammal favorit. Kina som är väldigt trött. Jag har inte pratat om den på flera månader. Men det här är ju viktigt trots allt att hålla ett ögon på. Så jag tänkte göra en uppdatering snabbt. Är ju världens näst största ekonomi och påverkar även hemmamarknaden, alla börser och hela det finansiella systemet också. Så var är vi på väg någonstans? Det här är viktigt att komma ihåg. Alltså drivkraften i alla ekonomier, det är antalet människor som jobbar och bidrar. Kinas population kommer att minska kommande 80 åren. Det är ingenting man kan göra åt detta. Detta är det hugget i sten. Det här kommer vara den absolut största faktorn för att den kinesiska draken uppe till vänster kommer tröttna totalt. Och det är bara för politikerna att parera detta. Det här är ju ingenting nytt, det har man ju sett redan för 20 år sedan att det var på väg. Men det är viktigt att bära med sig att detta kinesiska bidraget som har lyft världsekonomin så otroligt mycket under de senaste 20-30 åren kommer faktiskt att mer eller mindre försvinna ifrån världskartan. Tittar man på sådana så kallade befolkningspyramider är det intressant. Och till vänster ser ni då hur det såg ut 1963 och längst ner så... Till vänster då, så ser man när folk är födda då, liksom så här på 60-talet, slutet 50-talet. Och jag och Olof tillhör den lilla breda midjan där nere. Och sen om vi då går 60 år framåt härifrån 2083, då ser det ungefär ut som till höger. Och antalet miljoner ser ni, och den här midjan har ju då vandrat uppåt så vi är ganska gamla. Men den stora midjan, det är faktiskt våra barnbarn. Man säger de som är födda ungefär 2017 och som kommer här. Så det blir snabbt en upp- och nedvänd pyramid och det här är i historisk kontext någonting helt annorlunda som vi aldrig upplevt tidigare och precis den utveckling som Japan är inne i just nu och har haft de senaste 40 åren. Så vi är sakta men säkert på väg in i det scenariot. Ett sätt att illustrera det här, det är hur de kommande 80 åren då, den röda linjen illustrerar antalet människor i Kina som är äldre än 95 år. Till och med över 100. Och då är man alltså 5 miljoner idag, den röda linjen till vänster. Kommer alltså då vara ungefär 100 miljoner. Samtidigt de som jobbar, eller barnen riktigt små, de som är mellan 0 och 4, den svarta linjen då som är till höger, kommer gå från dagens 1670 ner till 550 miljoner. Så det är en skön kombo. 100 miljoner 100-åringar och 500 miljoner spädbarn då. Så ska de där i mitten se till att det här funkar. Och då ser det ut så här. Tittar vi då på de som är då över 65 år i förhållande till de som är 20-64 år, alltså de som drar in degen, då ser ni då där nere den svarta linjen då, hur förhållanden är idag. Att 1963 då så var det ungefär 8%. 1983 kommer det vara 94%, nästan 100. Så det vet ni, förstår ju att det här går ju inte. Och det ser ju alla redan nu. Så frågan är vad kineserna ska göra. Och det finns inget enkelt svar. Det blir äldre och demografin styr det här. Och vi är redan på det sluttande planet eftersom demografin har toppat. Och det här kommer bara accelerera. Så i min värld så går det bara långsammare och långsammare och långsammare. Och man skulle kunna tänka sig att då ökar vi på skuldsättningen. Synd bara att kineserna är ju på den bollen och har varit den längre. Det här visar då total skuldsättning då för så kallade local government, statliga. Skuldsättningen som inte är så stor, precis som i Sverige, men också privat skuldsättning då.
som är ungefär upp i 300% ifrån BNP. Så det är extremt känsligt. Och det här är också förklaringen till varför kineserna idag inte vill gasa på. Man kan inte göra som på 80- och 90-talet som man gjorde tidigare. För de kommer drunkna i skulder och de kommer äta upp dem så småningom. Och det här är man väldigt varse med. Därför går man väldigt försiktigt fram. För man har nått liksom den punkten då det inte liksom går att låna sig ur det här. Utan det är jättekänsligt. Och det här är också nytt och värt att ta till sig. Så det finns inget stöd. Och det gör ju att vi går ju då i fotstegen på Japan. Till vänster här ser ni då hur BNP per år har då utvecklats de senaste 20 åren och det blir ungefär 5% i år. Men den långa prognosen från Bloomberg har ni då till höger och det är precis i Japans fotspår. Det kommer gå ner till 1% tillväxt ish, sådär 2100. Och det där är Bloomberg Economics prognoser från september i år och det är ganska oundvikligt. Och vi står mitt uppe i det där och därför är det lite nytt och lite konstigt. Liksom. Det är inte som det brukar i Kina. Nej, det är inte som det brukar. Det kommer inte vara det heller. Så glöm hur det har varit. Tittar vi då på kort sikt så är det ju då utvecklingen för i år. Uppe till vänster där så ser ni faktiskt en kinesisk flagga. Det där är det Imperial Flag. Det var faktiskt en Kinas officiella flagga i slutet av 1800-talet. Fram till kriget bröt ut 1918. Den ser ut så. Mycket snyggare tycker jag med en drake och en röd pärla. Men tillbaka till de senaste siffrorna när det gäller kommit till investeringar. 3% i årstakt är ingenting. Till höger ser ni då hur det har varit i årstakt de senaste åren. Och det är precis det här som ska driva då BNP, att man investerar. Men det finns inte stålar, det finns för mycket skuld, man har inte riktigt lust 3%. Vad är det på en skala då? Dåligt. Tittar man på manufacturing PMI så ligger de kring 50 nu den senaste tiden. Mycket över Europa och över världsindex också, som ni ser till höger, som ligger på 49. Men någon vidare drag är det inte. Tittar man på industriproduktionen så har den pignat på sig lite grann och ligger på 5% i årstakt. Inte så jättemycket om man tittar på det historiska och det här borde ju funka lite bättre. Och i fjol var det ju 1% så det är mycket en statistisk baseffekt. Och tittar man då på retail sales då, som egentligen ska vara motorn då i ekonomin, så är vi uppe i 6% i år över år jämfört med minus 2 i fjol. Och likadant här är ju då en baseffekt. Folk borde egentligen handla väldigt mycket, mycket mer. Men det finns en enorm misstroende i systemet mot vart det här är på väg. Och folk känner ju att det här är inte bra när fastighetspriserna packar ihop och allting annat, så känns det inget vidare. Och då hamnar man i den här lustiga situationen att till skillnad från i västvärlden då så finns det ingen inflation. Ni ser den har varit nedåtgående och senaste noteringen till vänster var 0,0. Och tittar ni på PPI-siffran då så har den visserligen tagit sig från minus 6 men var senast minus 2,5. Så en väldigt annorlunda bild jämfört med Europa. Och man försöker ju dopa så gott man kan men väldigt, väldigt, väldigt försiktigt. Man är livrädd att det här ska tippa helt enkelt. Så BNP-prognosen för närvarande då, det är väl att vi ska hamna kring 5,5 trots allt. Och senaste siffran nu, prognosen som vi har, att vi ska ligga på 4,9 då under Q3. Och varför? Det här är sista bilden. Hur är det huvudtaget möjligt? Jo, man dopar i alla fall. För de är väldigt hemliga. Kineserna talar inte om så mycket vad de egentligen gör. Men den här politbyrån, de här 12 gubbarna allra högst upp, då, de hade ett stort möte i somras. Och efter det då, så kom det ut en fiskalbudget som man säger. Och då visar sig sen att man ska öka på underskottet rätt rejält. Det är alltså årliga budgetunderskottet. Det är den gula linjen där nere. Och ni ser de andra topparna. Det är år då man har dopat ordentligt och det är covid-relaterat. Och nu beräknar att man ska öka under Q4 då till 4,7 tusen miljarder yuan. Alltså Kina pengar från 3 tusen miljarder samma period förra året. Och den här skillnaden då 1,7. Det gör ungefär 4-5% på BNP. Så det är rent mekaniskt. Så man har skiftat alltså i fiscal stance. Så mera skuld är ändå lösningen på det här. Men det är ganska ofrånkomligt att det långsiktigt är fortfarande bara ganska mild medvind som kan komma från Kina. Och med den lilla uppdateringen så lämnar jag över till Master Olof. Tack ska du ha för det, Martin. Och jag börjar med att ta en titt på vad som har hänt här ute i utanför USA och Kina då. Och tyvärr så får jag väl börja då i Mellanöstern där motsättningarna nu eskalerar internationellt får man säga. Det pågår attacker från framförallt från muslimska sidor på olika delar av den judiska befolkningen runt om i Europa samtidigt som Israel också har skickat olika former av raketer mot såväl Syrien som Libanon. Då. Så att det är inte flera länder som är involverade direkt. Man kan ändå säga att den här konflikten eskalerar så att säga och sprider sig. I USA då, jag varnade ju förra veckan för att
Det skulle bli kaos i kongressen. Det är också någonting som Martin har varit inne på flertalet gånger. Nu har man fått en ny talman i representanthuset för republikanerna. Och det är Mike Johnson, en herre jag inte hade hört allt för mycket om innan. Men när man läser eftermälet till den här processen kan man konstatera då att han uppges stå väldigt nära Trump. Och vad det här kan få för effekter får vi väl se längre fram. Men nu är i varje fall ett hinder undanröjt för att kongressen ska kunna en förlängning av och ett höjt skuldtak den 17 november. Centralbankerna har varit ute. Några har agerat, andra har inte gjort något. ECB och Bank of Canada lämnade styrräntorna oförändrade förra veckan. Däremot så sänkte man styrräntan i Ungern med 75 basis points ner till 12,25. Och som en liten balans till det så höjde man istället då räntorna i Ryssland med 2% upp till 15%. Och som Glenn sa tidigare här, det är en ganska tjock centralbanksvecka kommande vecka. Med naturligtvis Fed som det stora numret, men utöver dem så kommer även Bank of Japan, Bank of England och Norges bank med räntebesked. Och Riksbanken då, ja, de är inte ute den här veckan med något räntebesked. Däremot så kom de i slutet på förra veckan med ett besked om att de behöver 80 miljarder i kapitaltillskott. Det här har vi pratat om från tid till annan. Nu lättade man på grannlåten. Det här kan ju få effekter på räntorna och framförallt då längre obligationsräntor beroende på hur man nu tillser att Riksbanken får de här pengarna. Är det Riksgälden som ska låna upp dem, och i så fall gör de det genom att ge ut statsskuldsväxlar eller längre obligationer, eller finns det något annat sätt? Ja, det får vi nog däremot vänta med och se, men att det kommer att ha en påverkan, det får vi räkna med. Då går vi in och tittar på finansmarknaden här, och som ni vet, den amerikanska tioåriga räntan är väl kanske den viktigaste finansiella parametern sedan ett par månader. Den har varit uppe och doppat tårna i 5%, en hyfsat viktig psykologisk nivå får man nog säga ändå, men har inte orkat bryta igenom utan tvärtom fallit tillbaka lite grann. Och anledningen kan vara dels nivån, att den höga nivån lockar in köpare från andra finansiella marknader. Men det kan då också bero lite på det som Glenn pratade om förut, det här med vilken åtstramande effekt har de högre långräntorna. Och kan det innebära då att man inte behöver leverera den här höjningen från Feds sida som man ändå har pratat om. Som vanligt då, andra länders långräntor dras med i det här lilla rekylen neråt, och så även då långräntorna i Sverige. På högersidan ser ni den svenska tioårsräntan. Den har rört sig hittills i år, och vi har faktiskt haft en nedgång här på 10 punkter sedan jag stod här förra måndagen. Och en liten nedgång har vi också sett på de korta räntorna i Sverige. Här är det här frasmarskontraktet, alltså den förväntade tremånadsräntan mellan mars och juni nästa år. Jag har fallit tillbaka 5-6 punkter också. Och diskuterar väl idag att det finns en möjlighet att Riksbanken trots allt höjer räntan i november. Men den är inte fullt ut diskonterad, ska sägas. Börsen har ju inte haft någon jätterolig månad som ni kan se på det här, på den här grafen. Det här är alltså börsen sista månaden. Och jag har haft ett ganska praktfullt fall här i mitten på månaden. Sen har det harvat lite upp och ner här. Men att riskaptiten har avtagit ordentligt, det får man väl ändå konstatera. Och trots att bankerna överlag har levererat ganska goda resultat, så har de inte handlat speciellt väl. Och jag har då valt att visa bankerna hur de har handlat sedan den 18 oktober. Och varför just det datumet? Jo, då kom Handelsbanken som första stora bank ut med en rapport som åtminstone inledningsvis såg väldigt bra ut och marknaden reagerade positivt. Men sen dess har det mesta fallit. Och SE-banken sen den 18 oktober har fallit med 12% som ni kan se till vänster. Nordea inte lika kraftfullt, dock ner 5% sen den 18 oktober. Vi har Swedbank som har fallit med 15% och Handelsbanken som har fallit med 11%. Och detta är då alltså trots
generellt väldigt goda resultat, vilket inte har märkts i viss media. Anledningen, ja, vad vet jag. Man pratar om en större konkurrens framöver på deposits, det vill säga inlåning. Man pratar också om eventuellt bankskatt och så vidare. Och sen går vi ju då emot sämre ekonomiska tider med en inbromsning i ekonomin. Vad vet jag, nu är det inte bara bankerna som har drabbats. I och med de högre räntorna så har det hushållen tufft. Och det gör ju att företag som då ägnar sig åt business to consumer, alltså säljer till hushållen och då framförallt lite dyrare varor, de har det också tufft. Och det kan vi se här. Volvo Cars till exempel. Trots att utlandsförsäljningen balanserar upp en del av försäljningen i Sverige, så är Volvo då ner 18% sedan den 18 oktober. Och samma sak är det med Electrolux, vitvarufabrikanten, som då har fallit 13%. Så att det är en ganska hyfsat stor bred nedgång hos stora bolag på börsen. Och här kan man då se bäst och sämst på OMX S30 år. Och i den nedre halvan där hittar ni ju då ett gäng olika bolag inom business och consumer, bland annat Ericsson. Vi hittar också SBB, fastighetsbolaget, som jag har pratat om här flera gånger. Och där uppe då finns det då andra typer av bolag, stora industribolag som jobbar inom business to business eller kanske har en större försäljning utomlands och så vidare, och de klarar sig då lite bättre, allt annat lika. Kronan då? Ja, Riksbankens valutasäkring av valutareserven biter inte nämnvärt. Faktum är att kronan har fortsatt att försvagas sista veckan. Man slog av lite på takten här från Riksbankens sida. Man sålde bara 360 miljoner US-dollar och nästan 100 miljoner euro. Men man är ändå där och köper kronor och säljer de andra valutorna, men det här har då inte räckt för att ge kronan något större stöd. En euro kostade idag på morgonen 11,80 och en dollar 11,15. Och vi kom också ut med en ny sån här valutaprognos idag. Det är inga stora förändringar från när jag visade den sist. Om ett år tror vi att en dollar kostar 9,80 drygt. Och en euro ska då kosta 11 kronor jämnt, om vi får rätt. Och sista bilden för mig idag, när inget annat funkar, är det möjligtvis så att man kan leta efter de här klassiska tillflyktsorterna. Åtminstone i ett fall, guldet. Ja, faktiskt ser det ut nu som att guldet har börjat röra på sig uppåt här, framförallt under oktober. Ett ounce guld kostar idag 1996 dollar. Ett ounce, som förkortas då OZ, lite märkligt, är då 28 gram guld. Och tittar vi på bitcoin, som kanske är den yngre generationens guld, ja, det har också klivit upp. Så att när inget annat funkar, kanske är det guld och bitcoin man ska vara i, beroende på hur gammal man är. Vad vet jag, vi får se. Och med det lämnar jag ordet till Glenn igen för att se om det har kommit in några frågor i chatten. Det har det gjort. Det har trillat in ganska många här. Och en fråga jag tänkte ta upp här, det är: inflationen kan ju definieras på olika sätt. Vi har core, headline, vi har inflation med eller utan energipriser. Så när används då de olika begreppen och varför har man olika? Och man kan väl säga som så att alla de här olika inflationsmåtten används löpande och används samtidigt. Men anledningen till varför man vill ha olika inflationsmått är för att kollar man på inflationen med energipriser till exempel, så kan ju den vara väldigt volatil. Vi såg ju förra året till exempel att energipriserna steg väldigt mycket. Då kanske man vill rensa bort för de här mer volatila komponenterna, och då brukar man kolla på mer underliggande inflationsmått där man då rensar för energipriserna. För att det kanske ger en lite mer rättvisande bild av hur det allmänna pristrycket utvecklas i ekonomin. Och i länder som USA så brukar man också rensa både för energipriser och för livsmedelspriser i sina underliggande inflationsmått. Sen lite fler frågor om USA här. Kraftigt ökat budgetunderskott i USA. Kan det innebära att räntorna kommer vara högre under en längre tid? Måste låna mera pengar? Jag tycker du ska titta på Martin i den här frågan, för han har faktiskt satt uppe den till... det är en massiv skuld de har, Martin, till att börja med. Så det korta svaret är ja, det kan innebära det att utbud och efterfrågan kommer i obalans jämfört med det här året. Mm. Och de då som har pengar vill ha lite mer betalt för att flytta dem någon annanstans ifrån. Mm.
och också så länge den politiska situationen är som den är och det, vi vet inte riktigt var det tar slut och den här utvecklingsbanan är ju helt ohållbar som jag pekade på förra veckan, så svar på den frågan blir ja. Mm. Det som på kort sikt håller emot är ju då andra faktorer som vi då har nämnt, utom då den geopolitiska oron som faktiskt gör att folk flyr lite grann in i statsobligationer nu för man är orolig för hela världsekonomiska utvecklingen, men skulle inte gasa Israel vara där, då tror jag vi skulle ligga väl över 5% redan idag. Ja. Martin, får jag fylla i med en fråga då? Det här, den evigt växande amerikanska statsskulden har vi ju pratat om i 15 år. Ja. Och den var högre redan då, kan man tyckte man. Hur länge kan man hålla på och dra på så här? Liksom, finns det någon tipping point? Vet man vad den är? Eller kommer den, som i Greklands fall, pang, helt plötsligt? Jag tror man tar ut det på valutan. Det är så man brukar göra. Det har vi ju erfarenhet av i Sverige från 80- och 90-talet. När man tappar förtroendet för landet och dess underliggande köpkraft, förmåga, bla bla bla, allt det där, då syns det på valutan. Och det där kan sammanfalla mycket olyckligt för USA. Om inte det här kvartalet så kanske det börjar nästa år och sen tar det lite grann fart. Så där är det stora spelet. Men ser man sen ut i hela världen så ser det inte så mycket roligare ut i Kina eller Europa. För det kanske gör det att trots allt då, så blir USA den minst fula systern som man brukar säga. Då får vi hålla oss till det. Men det är klart att den som håller i pengarna vill ju ha betalt. Och man kan verkligen begära mer betalt. Och det kommer märkas nästa år. Det är jag helt säker på. Mm. Och på tal om Kina då. Du nämnde ju underskottet i Kina då. Mm. Budgetunderskottet. Så en fråga är, vad kommer man spendera de här pengarna på i Kina? Investeringar. Mm. Klassiskt. Mm. Bygg vägar och hus och allting. Liksom bara så att det blir BNP. Sätt en spad i jorden så siffrorna blir bra. För de måste snygga till de här siffrorna. Eftersom det är en planekonomi och siffror är väldigt viktigt. Så de ska stå där i början av nästa år och applådera. Titta, vi lyckades igen. Runt 5% BNP. Och så tittar man bakåt och säger, herregud, det kommer en gigantisk kostnad. Ja, men strunt i det. Det är så det fungerar i planekonomi. Och så kör man ett år till. Ja. Och visst är det så att man ska investera mycket i att på grund av naturkatastrofer och så, liksom bygga upp infrastruktur på grund av det och så har man väl nämnt ja, också. Ja, det är det. Men om man tittar långsiktigt, vad Kina måste komma ifrån, det är det här beroendebeteendet. Att så fort det blir dåligt så ska vi bygga hus och vägar som inte leder någonstans. Vad de vill, att de vill komma upp i värdeskalan. De vill bli ett mini-Europa eller som Östeuropa, som privatkonsumenterna drar det där. De har bra exportprodukter som folk vill ha, läkemedel, teknik och allt annat. Men nu har de ju politiskt hamnat på kant med resten av världen. Men det är den långa agendan och det gäller ju allt. Jämt, att man måste bli en integrerad del av världsekonomin och inte isolera sig. Så det kommer gå fram och tillbaka och priset kommer ju fortsatt vara att det kommer att kosta. Mm. Så de är i en besvärlig situation. Men du Martin, jag såg på skuldsammansättningen där så verkar ju som den kinesiska statsskulden var ju helt okej. Okay, ut med de privata skulderna. Vet stora. Och lite som vi har det i Sverige. Och här kan vi ju se vad som hände då när inflationen kom och räntorna började stiga. Det var ju allt annat än bra för ekonomin. Ja. Lever de farligt? Ja, det gör de. Och den stora delen av skulden ligger på en så kallad local government som i Sverige skulle motsvara landsting eller något sånt där. De säljer land, de har egentligen inga riktiga inkomster utan de hela tiden liksom bara lever från hand till mun. Där är gigantiska skulder. Och nu har ju de här stora fastighetsbolagen börjat gå i konkurs också i Kina och det är stora belopp. Alltså, så de är ju rädda att de med rubrikerna ska ta med sig det här. Och de vet ju det här. Alla ser ju det här. Så det är mycket det. Var tyst, snacka inte om det. Vi får se hur det går. Försök att jobba så mycket under ytan som man bara kan. Och det är därför informationen är så dålig. Det är ett mycket bräckligt dominosystem. Det är ett ekosystem som är uppbyggt på skuldsättning och stark efterfrågan i omvärlden. Och när båda de faktorerna faller bort, ja, då är det besvärligt. En sista fråga, Glenn. Eller finns det något mer i pipeline? Ja, vi har en fråga här. Ser ni någon risk efter Q3-rapporterna släpps för någon bankkris likt den i våras då flera banker har unrealized losses i sin balansräkning relaterade då till obligationer som minskat i värde när räntan höjs? I Sverige är det inte så, men i USA är det så. Mm. Och i USA är det jättestora problem för mellanstora banker redan nu att fastighetssektorn har så stora problem. Men FDIC, då, deras liksom finansinspektionshjälpreda, de tittar ju på det här. Och Fed har också sagt att vi är på de här frågorna, vi har sett det här. Och man lärde sig av Silicon Valley att det inte får fara iväg. Men även där, det är liksom ett system, ett ekosystem som är otroligt bräckligt. Och det är ju inte så att folk är dumma i huvudet. Det var bara ingen som såg de här räntenivåerna och de implicita förlusterna i systemet. Både för obligationer och fastigheter, om det skulle behöva realiseras, skulle kunna få hela systemet att tippa. Så därför gör man ju allting för att stötta detta. Men absolut, det kommer pysa upp till ytan och kan skapa oroshärdar. Men då kommer FDIC i USA. De kommer vara där direkt och toppa till det där, precis som de gjorde. Och i Sverige är ju risken betydligt mycket lägre. Nej, där ligger det ju på obligationsmarknaden och privatpersoner och andra investerare, inte i bankerna. De klarar sig. Och med det så tror jag vi drar ett streck för den här måndagen. Vi är som vanligt tillbaka nästa vecka. Då
får vi se vilken uppsättning vi dyker upp med då. Stort tack för att ni har kommit hit. Stort extra speciellt tack till Glenn. Ja, tack så mycket. Premiär med den äran. Och Martin. Tack. Stort tack. Ja. Tack, hej. Hej då.